I dagens Sparpodden får vi hit vdn för Nordens största hedgefondbolag med över 70 miljarder kronor de förvaltar. Vi kommer att prata om portföljteori. Investera utan att använda känslor. och Vi kommer även få en inblick i hur det faktiskt fungerar i den här typen av hedgefond. Medan orden säger jag varmt välkommen, Martin Källström. Tack. Eh, Martin, du... Eh... Håll på med hedgefond, vi ska prata mycket om det, vi ska prata om portföljteori, vi ska prata om allt det där. Men sommaren är över, det har varit hektiskt på börsen. Mm. Inget som tyder på att det kommer bli mindre volatilitet. Nej, det har över. varit väldigt stökiga marknader. Mycket fram och tillbaka. Och det blir en höst som blir spännande, håller med. Och det vi ska gå igenom idag, jag tror det är många som... Mycket missuppfattningar, det är jag helt säker på. Jag tror att när man säger hedgefond, då tänker man det som en kategori. Det finns aktiefonder, indexfonder, räntefonder och så hedgefonder. Men är det inte rättvist att säga att hedgefonder är den kategorin som är sämst att gruppera som en enhet? Jag håller helt med. Det är inte en, är inte en grupp i sådan bemärkelse. Det som håller det gemensamt är att det är fria mandat i regel. Men men även det är en sann modifikation, för de flesta hedgefonder har en inriktning som man kommunicerar, ett risktagande, en nivå på risktagande. Och det finns olika investeringsstilar i hedgefondbranschen. Där Longshort Equity, till exempel, är en välkänd strategistil av hedgefonder. Den stil som vi representerar är CTA-industrin. Och Den är typiskt sett systematisk och vi handlar terminer. Och industrin är stor. Den har funnits jättelänge, är en av världens äldsta hedgefondstrategier och den är idag 350 miljarder dollar stor, 10 procent av hela hedgefondindustrin. Och hedgefondindustrin är en jätteindustri. Den är 4 000 miljarder dollar stor, lika stor som private equity-industrin. Du nämnde CTA och vi även väl återkomma till just det namnet. Men vad betyder CTA? Det betyder Commodity Trading Advisors. Och, och tänk istället på det som att det är systematiska terminshandlade strategier. Och de har funnits väldigt länge. Det, ordet har en lång historia och det, det finns en amerikansk reglering kring CTA. Därför så... Så ja. är det ordet. Så man kan säga att det var liksom, de har haft gammalt namn och sen så har det bara följt med fastän nu betyder det ja, det är... Ja fast det är fortfarande en reglerad verksamhet i USA. Så att det, du behöver vara reglerad för att få kalla det CTA. och Om vi ska konkretisera det här. Då, eh, skulle man kunna summera det med att ni på Lynx, ni eh, går inte in i aktiecase där ni tror på det ena eh, långt och sen på vissa andra blankar ni och går kort utan ni håller på med kvant siffror. Kan man säga att målet för er är att eliminera känslor? Ja, det är faktiskt en bra... Det är en väldigt bra sätt att se det. För det är just en av styrkorna, inte den enda styrkan, men en av styrkorna med systematisk förvaltning är att du inte behöver drabbas av dina kortsiktiga känslor och dina känslor som kommer när marknaden år i vissa riktningar, utan du har lagt ut din strategi, du har forskat fram den, du har implementerat den systematiskt och du följer den strategin. Så att det stämmer. Och när jag har... En sak som jag har liksom fått höra, det är att ibland hittar man en algoritm som funkar och som systematiskt funkar och allt möjligt. Och sen blir det populärt och sen vill flera andra göra det och sen försvinner hela traden. Hela liksom, du måste liksom hela tiden vidareutveckla för att så fort det blir populärt så dör det. Ja, många hedgefondsstrategier funkar så. Sen finns det fenomen som är robusta över tid. Och en av våra kärnfenomen som vi tjänar pengar på är att människor tenderar att agera i flock och att det uppstår trender. Kan du ge ett konkret exempel? Konkret exempel på flockbeteende är ju det starkaste flockbeteendet uppträder i finansiella kriser. 2022 senast, där aktiemarknaden och räntemarknaden, allt flyddes samtidigt och man agerade efter varandra. Det är flera saker som man tror ligger till grund för ett flockbeteende. Dels är det ett, det är ett mänskligt feltänkande i sig att följa varandra, vad varandra gör. Men det är också att information inte bearbetas omedelbart av alla samtidigt utan information slussas ut till olika investerare över tid och den, det blir därmed en trend av det. Sen finns det ju regel- efterlevnad där eh, investerare behöver sälja eller köpa för att som, har, de har regler som är uppsatta. Eh, sen när marknaden rör sig så behöver man följa sina regler och då eh, förstärks de här trenderna också. Men eh, om jag tar ett exempel på... Eh, säg att jag är en aktieförvaltare, var en aktieförvaltare. Säg att det är en krasch liksom och jag vill köpa mer nu. Jag tror att det här kanske är kortsiktigt. Många av dem har ett problem att det är då folk tar ut sina pengar ur fonden. Hur, och Då kan de inte agera som de vill. De kan inte köpa mer eller de kan inte göra det. Hur kan ni växla upp och utnyttja ett moment? Har inte ni fondutflöden när det är panik? Jo, nej, om man tittar lite på Links verksamhet och man får ta steget tillbaka. Vi, vi är ju en ganska stor förvaltare. Inte i Nordets kundgrupp, kanske, men vi förvaltar 6,5 miljarder dollar. Och det är stora institutioner som har Lynx. Och de här institutionerna har Lynx utifrån ett strategiskt perspektiv. att Vi fyller en funktion i deras portfölj. Och när vi går bra, det vill säga när det är starka trender på marknaden då tenderar man att rebalansera att ta hem lite pengar från Lynx när vi går bra och till exempel aktier går dåligt för att kunna återinvestera i aktiemarknaden. Och på samma sätt när vi går sämre än aktiemarknaden då tenderar man till att dra ut pengar från aktiemarknaden och in i Lynx för att återetablera liksom, etablera vikten till Lynx. Jag ska bara säga att ni heter Lynx som företag ja. men ni har också en fond som heter Lynx och en lite mer retail variant som heter Lynx Dynamics. Det stämmer, vi har fyra olika program idag, investeringsprogram. Och Lynxfonden är vårt flaggskeppsprogram. Och Lynx Dynamic är en i princip identisk version av Lynxfonden med undantaget att vi inte handlar fyra kontrakt. Vissa fossila energier handlas inte i Lynx Dynamic och den är anpassad för, för dagliga flöden, retail. Men tillbaka till att du har institutioner mm. som är långsiktiga mm. i den. För där sa du att det fyller en portfölj. Men, en funktion i portföljen. Men jag som privatinvesterare och en institutionell förvaltare, vi kanske har lite olika mål och så vidare. Men i slutet av dagen vill vi ha så hög avkastning som möjligt. Helst till så låg risk som möjligt. Vad är det du skulle mena att de där institutionella förvaltarna ser som Nornets kundgrupp inte ser? Med Lynx. Det, jag tror att den stora skillnaden på en om man, om man får säga professionell aktör som pensionsfonder, sovereign wealth funds, institutionella investerare där har du professionella investerare som arbetar med det hela tiden. Deras tillvägagångssätt när de, när de gör investeringar eller bygger sina investeringsportföljer är att de börjar med en strategisk allokering där de tittar på portföljens olika riskdelar och hur man kan komplettera varandras olika bidrag i portföljen till en helhet som är bra. Och där har vi och vår strategi som vi tillhör en jättefin liksom, eh, roll i en portfölj. Så att redan i den strategiska tillgångsallokeringen så finns det en allokering till vår typ av strategi. Eh, och det är nog den stora skillnaden för jag tror att många eh, mindre sparare inte bygger en strategisk portfölj på det sättet utan man försöker plocka ihop bra investeringar, eh, enskilda bra investeringar. Och då är det så att Vår strategi... eftersom Vårt mål är inte att skapa den optimala stand-alone-produkten utan det är att skapa den optimala byggstenen till en portfölj av aktier. Så vår, vår strategi kommer inte vara den strategi som hela tiden går bra och eh, som stand-alone är den mest attraktiva investeringen att göra. utan I en portföljkontext är den jätte, jättebra, men inte stand alone, nödvändigtvis. Det jag tolkar från det här är att man ska absolut inte ska gå all-in i linksfonden. Vi rekommenderar ingen att bara ha Lynx, för att vi har, vi, har, vi har byggt vår strategi för att den ska vara en beståndsdel i en, i en portfölj. Eh, sen sen har vi, När man tittar på vår avkastning över lång tid så är den jättekonkurrenskraftig med de flesta typer av investeringar. Men det är ändå så att den gör sig bäst i en portfölj. Men om man... Vi tar en tittarfråga. För vi har fått två tittarfrågor som jag ska försöka summera till en, för att de är lite lika. Och det är Anders, Andreas Skarvö och FirePortfolio som undrar. Varför har liksom inte slagit till exempel Investor eller Berkshire Hathaway sen 00-talet? Och då jämför man med liksom bolag. Varför? Hade man tjänat mer pengar på att ha pengarna där? Jag ska säga att Det är inte, det är inte så att de har liksom varit femdubbelt mycket mer, utan, men det är mer. Ja, och, och återigen, vi, det är att jämföra äpplen och päron, eh, tycker jag. Därför att den ena eh, alternativ som du pratar om nu, investmentbolag, de är långbolag, det är en portfölj bolag. De får med sig den allmänna tillväxten och marknadsrisken eh, i sin portfölj. Och det är bra. Det är liksom, aktiepremie, eh, mycket du får i, en, i ett investmentbolag. Vi, har, vi är lång kortförvaltare. Vi fokuserar på alfa, på helt okorrelerad typ av avkastning. Så tar du investmentbolagen som du nämner tillsammans med Lynx så blir det bättre. Men vi, vi jobbar med annan typ av avkastning. Det är inte marknadsavkastning som vi eh, tjänar våra pengar på utan det är som, alfa som är då någon form av förmåga att skapa avkastning utan att ta marknadsrisk. Om man eh, gör så här om man är eh, säg 45 mm. eh, 50 liksom, och man tänker att de här pengarna ska användas inom 10 år. Då kanske det är en större bättre idé att ha en del links för att få ner risken i portföljen ja. än om man kanske är 18 år och har 45 år kvar på börsen, då kanske man kan gå och aktier, eller? Om man tänker på pensionsfonder eller sovereign Wealth Funds så ja. är de eh, enormt långsiktiga och här finns ofta Lynx med i deras portföljer. Och varför är det så? Eh, dels är det för att man inte kortsiktigt vill se stora värdefall, men det finns också en ekonomisk poäng av att om du har en, en, en aktieplacering till exempel som faller kraftigt, eh, som det ibland gör, då har du en väldigt låg bas att börja skapa ny avkastning. Så att ränta på ränta-effekten av stora ekonomiska förluster är väldigt påtaglig. Och har en byggsten där du rebalanserar din vikt mot hela tiden så, så minskar du de här drawdown-perioderna och får en mycket starkare ränta på ränta-effekt. Så jag skulle säga att även om du är väldigt långsiktig så finns det en stor poäng att inte ha stora drawdowns. Men då kan man tänka så här. Du menar att istället för att ha en krigskassa och vara beredd att omsätta den när det kommer en krasch. Mm. Då har man till exempel en Linx-fond som ändå är med någorlunda på uppgången och när det faller då kan man sälja av er fond och sen så använda det för att köpa mer aktier. Ja, vi rekommenderar ju de flesta att hålla en, en vikt till Lynx över tid. Och det är klart, när, när aktier faller och vi går väldigt starkt, då förändras den här vikten och den bör man ju återupprätta till det man hade tänkt. Så att den här rebalanseringsfunktionen som, som många institutionella investerare använder, den, är ju, den har ju en väldigt viktig funktion. Så det, det, sen ska, tycker jag att man ska inte tänka att man ska, ha, man ska försöka tajma en Lynxfondinvestering. Det gör inte jag, det rekommenderar vi ingen att göra för det är ursvårt. Och hade vi själva hittat ett sätt att tajma oss själva då hade vi gjort det med bravur. Men det går inte. Vi har inte sett någon som lyckas med det. Så att, att, att försöka liksom att nu är det nog en dålig tid att ha lynx eller nu är det en bra tid att ha lynx. Det brukar inte bli något bra. Men när är en bra tid att ha lynx? Om man ändå ska komma... <hör> ja, men det, det man ser är att vi tjänar ju... Så vi har, Huvuddelen i lyxfonden är trendföljeri. Och det är ju trender som är på olika horisonter och i väldigt många olika tillgångsslag. Vi handlar i aktiemarknader, räntemarknader, råvarumarknader och valutamarknader. 130 marknader. Så att det behöver vara påtagliga trender som är lite längre än en veckas trend. Det här senaste som hände i augusti-september det är dåliga trender, för de är väldigt kortlivade och, och är svåra för oss att följa. Så att Det behöver vara lite längre trender. Och man kan tänka på det som att de här skiftena... Skiftena som var till exempel 2022, när inflationen helt plötsligt var... Den skulle vara mycket högre än vad vi hade haft i tidigare period. Det är ett, ett, ett skifte i marknaden. Såna typer av skiften passar Lynx fantastiskt bra. Men det behöver inte vara den typen av skiften. Vi, till exempel i början på året hade vi en jättestark trend i några råvarumarknader, kakao till exempel, som vi tjänade väldigt mycket pengar på och som jag är säker på att väldigt få privatpersoner hade exponering till. Så det behöver vara trender. Men, men trendföljeri är inte det enda som vi tjänar pengar på, men det är en stor del. Så ungefär hälften av, hälften av våra modeller är trendföljande modeller och hälften av modellerna är baserat på maskininlärning eller fundamentala makrokoncept. Kortsiktiga strategier. Eh, tre fjärdedelar av risken kommer ungefär från, från trendföljande strategier. Men, om jag tar ett exempel. Nu kommer jag ihåg eh, när jag var ny i finansmedia. Nu kanske det var 2017, 2018, någonstans där. så kommer jag ihåg att det var svårt för några CTA-fonder. Det var inte er, att tänka på, utan det var något annat bolag som hade en presentation och De var ju nästan uppgivna för att så här, amen, räntan går ner, eh, det går jättesnabbt, det är snabba svängningar på börsen. Eh, men snart när de här kortsiktiga trenderna är över, det kommer att komma långsiktiga trender, det kommer att vara mer gynnsamt. Mm. Eh, jag vet inte om den fonden finns kvar, jag kommer inte ihåg vad de heter, Men det jag kommer ihåg det var att det var liksom intresset för CTA-fonder och så vidare hade gått ner. Och det var många som var lite tjuriga på att, varför hänger det här inte med. Sen har det ändrats därefter. Mm. Men hur... Finns det någon frustration i dig när det är investerare som bara... Vad händer? Det, är liksom, det var det här ni skulle skydda mot. Ja, det är klart. Det finns, eftersom många tänker på CT strategier som skyddande strategier vid kriser så blir en naturlig följdfråga vad är en kris? Och här har investerare olika uppfattning av vad en kris är. Och vi försöker säga till alla våra investerare att tänk på en kris som en uthållig period som är lite längre. Inte de här kortsiktiga sättningarna som sen kommer tillbaks världen från. För de kortsiktiga sättningarna, de kommer vi inte... Det är inte vårt, vi har inte utvecklat våra modeller för att skydda speciellt bra i de, i de sättningarna. Och det är klart att har man investerare som förväntar sig att vi ska leverera i en augustisättning som var, som sen kom tillbaks, då, då har man lite fel förväntningar på strategin och det är olyckligt. För vi vill ju gärna att investerarna förstår vad vi gör. Och, och i och för sig så kan man ju säga att det är inte jätteviktigt att förstå i detalj vad vi gör, men förstå vilken nytta vi tillför till en portfölj. Det är nog väldigt viktigt att förstå. Men då, Vi har bara kört en kvart in i den här intervjun mm -hmm. ungefär. Vi har gott om tid. Ja, vad härligt. Berätta nu, vad exakt är det ni gör? Alltså, du får inte säga följande och så vidare. Konkret, vad ja. gör ni? Vad är det ni oh, köper? Vad säljer ni? Oh, herregud, okej. Okay. Eh, som man börjar titta på Lynx, hur vi, vår organisation. Vi är 110 personer. Vi sitter i Stockholm, har ett litet kontor i New York, har ett litet kontor i Hongkong. Vi är ensamma i Sverige, skulle man kunna säga, med den här ansatsen som vi har, som då är en forskarbaserad förvaltningsfilosofi. Av våra 110 personer så är 45 forskare, researchers kallar vi dem. De flesta är ingenjörer, eller i princip alla är ingenjörer i det här ledet. Mycket teknisk fysiker, vi har många doktorer i ingenjörsämnen. 11 av våra 45 researchers har PhDs i, i olika ingenjörsämnen. Här, så det är en del av vår organisation. Sen har vi en stort fokus på att exekvera effektivt. Så det är 20 personer som är involverade i exekvering. Och bara för att ge lite känsla för vilken typ av volymer som vi handlar så är det vi omsätter ungefär dubbelt så mycket varje dag som hela Stockholmsbörsen. Osh! Och eh, 15 000 trades per dag. Så det är ju en känsla av att det som vi gör kan man inte göra manuellt. Du måste ha automatiserade rutiner och ett stort gediget arbete runt det. Men du, du sa att två gånger Stockholmsbörsen omsätter ni per dag? Per dag. Så det är väldigt stora volymer som handlas och därmed så blir det jätteviktigt att vi effekt, har en effektiv exekvering. Och då ska man säga att vi handlar inte enskilda aktier som har begränsad likviditet utan vi handlar då de största mest likvida marknaderna i världen och det är terminsmarknader. Det är här de stora institutionella investerarna. Det är här företag hedgar sina både produktionsled och inköpsled och det är marknader såsom råvarumarknader och återigen de här råvarumarknaderna är väldigt olika. Det kan vara energimarknader. För Lynx Dynamics så är det Begränsat till, till fossil... Inte handla fossil energi, men det finns andra typer av energimarknader. Vi handlar ädelmetaller, industrimetaller, jordbruksråvaror. Och sen så har vi eh, valutamarknader. Och, eh, här är det ju alla typer av valutor krossade mot dollar. Vi handlar aktiemarknader, och då är det ju stora marknadsindex. OMX, till exempel, handlar vi som ett, en terminsexponering. Men med så mycket omsättning antar jag att ni får en rejäl bunt rabatt på transaktionerna. Det här är ju jättelåg eh, liksom, transaktionskostnad per lott i, i terminer. Och vi får hela ränteeffekten. Så att det här är ju i princip ofonderade instrument. Du, du fonderar med en liten marginalkudde, eh, eh, men det är klerade instrument över börser. Så att det är en otroligt effektiv exponering som tas och du kan ta den både lång och kort. Det kostar inte mer att ta den kort och kort betyder att du har en exponering för att någonting ska gå ner och lång för att det ska gå upp. Så att det, det är en väldigt stor skillnad på terminshandel och aktiemarknadshandel där du behöver låna en aktie för att blanka den. Mm. Och det finns en stor kostnad i det här. Wow, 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 wow. 200 kronor i fonden Nordnet One Balanserad ger vi bort till alla nya kunder fram till och med 30 september. Och Absolut, du hörde helt korrekt. Vi ger bort. 200 kronor i fonden. Och detta gör vi för att fira att vi har 2 miljoner kunder på Nordnet. Det kan dock ta upp till två veckor innan det syns på kontot. Så ingen panik om du inte ser det på en gång. Det kommer. Villkoren hittar du på nordnet.se erbjudande. Kom ihåg att all investering innebär risk. Värdet på finansiella instrument kan både öka och minska i värde. och Historisk avkastning det är ingen garanti för framtida avkastning. Och Nu tillbaka till podden. Om vi går tillbaka till vad ni gör i Lynx. Ni har alltså vad var det, 60 forskare, PhD-personer som forskar? Ja, så det, precis det jag tänkte, så är det. 45 personer som jobbar med modellutveckling, portföljoptimering, forskare kring det. Sen har vi ett 20-tal personer som jobbar med exekvering och eh, därtill så är det personer som är fokuserade på systemutveckling. För vi har byggt alla våra system som vi... Det är en automatiserad förvaltning eh, där allt ifrån data samling, insamling till exekvering. Hela, hela kedjan görs i egna system. Så att vi har en stor systemutvecklingsverksamhet på 30 personer, programmerare helt enkelt, och systemutvecklare. Och därtill där så finns det alla all annan typ av personal som behövs operationspersonal och business developers och supportpersonal av olika slag. Så att det vi gör det är att vi bygger modeller. Vi implementerar de här modellerna i system och vi exekverar ordrar via massa motparter. Vi handlar på ett tjugotal börser världen över och har en bemanning i princip dygnet runt hos oss i Stockholm för att handla de här marknaderna. Och det är manuell övervakning för att i praktiken så är på en daglig basis, det är inga investeringsbeslut som vi fattar på daglig basis utan de har vi fattat när vi bygger våra modeller. Okej, okay. jag kommer ändå behöva konkretisera. Liksom. Du är en forskare, PhD, ingenjör, typ personen som jobbar hos dig. Jag ska bygga vidare på en modell. Anta att man inte börjar från liksom noll, utan ofta har man någonting man har sett tidigare och ska förbättra det. Liksom. Och säga att vi förenklar det. Så här, när guldpriset når sitt tio dagars högsta då två dagar senare ska vi blanka den. Det är min teori, säger vi. Okej, okay. jag tar fram den här och ska testa den. Nu sa att du har ett system när ni gör det. Vad betyder det? Betyder det att jag testar på historisk data? Ja. Så jag går och stoppar in det. Om vi hade gjort det sedan tio år tillbaka, hur hade det sett ut idag? Typ så? Ja, det är väldigt förenklat så är det ju väldigt mycket så en systematisk förvaltning fungerar. Att du har en hypotes om någon, en modell som borde kunna tjäna pengar. Och Den modellen testar du med historisk data. Och, och I bästa fall så gör du inga justeringar utan du, du implementerar din modell och kan konstatera att den verkar funka på historisk data. Men i praktiken så är det lite justeringar som görs när man ser att ja, men modellen behöver anpassas lite till, till data. Stanna där. Okej, okay. du, du, du ser den här. Och ja. så här nu, nu ska vi justera. Det, det låter som en bra idé. Det funkar på historisk mm. data, men vad är det som kommer sen? Vad, vad, vad ska justeras? Ja, men det, det kan ju vara allt ifrån eh, hypotesen i sig som behöver justeras till vilken typ av data du tar in, hur du filtrerar din, din data. Eh, men om man kan ta ett, ett annat exempel då, som, är, som vi gör väldigt mycket. Jag idag är väl 40 procent av våra modeller är adaptiva och använder maskininlärning som teknik. Och maskininlärning är ju ett artificiellt intelligent verktyg där du lär dig mönster genom att träna på historisk data. Och de här modellerna tränas om. När ny data tillkommer så anpassar sig de här modellerna efter nya fenomen som verkar uppstå i marknaden. Så här görs det ju när vi bygger maskininlärningsmodeller då behöver vi börja med att titta på vad är det för data som vi vill servera den här maskininlärningsalgoritmen? Hur ska datan filtreras? Det funkar inte att servera, bara kasta in all möjlig typ av data genom algoritm, säga att eh, prognostisera de här marknaderna med den här datan. Den kommer att göra ett bra jobb i ett, en backtestmiljö. Det kommer att se ut som att den här har hittat något väldigt spännande. I praktiken så är det är, inget, det är ingenting som funkar, för att det är alldeles för brusig materia att jobba i. Så du behöver bygga data, features som det kallas i maskinerna, i som faktiskt betyder något. Så man kan se att det här, den här typen av information är värdefull för en algoritm att träna på utifrån din målfunktion som du sätter. Och Det finns många olika typer av eh, maskininlärningsalgoritmer och du kan träna på massa olika typer av data. Typiskt sett behöver vi mycket data och du behöver eh, högkvalitativ data. Så prisdata, Vad till är högkvalitativ data? Ja, men det är data som inte har efterjusterats till exempel, eh, som har funnits länge. Du har lång historik på den, den kommer eh, högfrekvent så att den eh, helst liksom, om du tittar på prisdata, det är den kanske optimala formen av data för den kommer hela tiden. Mm. Tickdata skulle du kunna använda och den har funnits jättelänge. Och sen har ju marknaden utvecklats såklart med tid, men datan i sig är inte ny och den har inte justerats i efterhand. Ny, ny typ av data som till exempel, om man tar satellitfoton, som man skulle kunna använda och det använder vi i andra typer av modeller. Men att träna maskinerna i på att titta på satellitfoton är komplicerat för det är relativt nytt, du har begränsat dataset och det är ett väldigt distanserat dataset från det du försöker predicera. Så att informationsvärdet från satellitfoton till att predicera någonting, finansiellt värdepapper är relativt lågt. Så där har du en stor risk att du anpassar så det är inte högkvalitativt? Det är inte, Nej, inte utifrån det perspektivet. Okej, okay. och de här forskarna, de sitter, tar fram det, ni justerar mm. och sen så känner ni er så här, nu har vi någonting. Mm. Vad händer då? Går den liksom in i modellen? Eller? Ja, alltså vi har en, en researchprocess där flera stegs eh, utveckling sker till det att vi känner att nu är den här modellen, den verkar väldigt bra. Den presenteras för vår investeringskommitté. Investeringskommittén med hjälp av eh, automatiserade optimeringsverktyg väljer att allokera risk till den här modellen. Och idag har vi 50 olika modeller som används till olika utsträckning för att optimera för det mål som vi har. Och målet med, med Lynx är att skapa en hög riskjusterad avkastning över tid men också att diversifiera aktieportföljer och skapa skydd när det är stora värdetapp i aktier. Så vi har det tydliga målet som vi har kommunicerat med alla våra kunder också att det här är målet. Vi optimerar vår risk utifrån det målet. Och hur många nya strategi, hur många strategier har ni som pågår just nu? Som har nått slutfasen och ni exekverar eh, hela tiden. Eh, hur många skulle du säga bits byts ut per år? Ja, det vi ser är att vi... Så återigen, vi har 50 olika modeller idag som mm. tillsammans... Det här nättas ju in, men 50, man kan tänka att det är 50 olika förvaltare. Då, om du tänker I traditionell mening. 50 olika förvaltare som har en vy på alla våra instrument. Och, och Alla förvaltare kommer inte ha en vy på alla instrument. utan Vissa förvaltare är fokuserade bara på råvarumarknader. Mm. Men 50 olika förvaltare som har en vy. De kastar in sin vi vy till en till en nätad portföljoptimering och vi skickar ut order i marknaden. Det vi, det vi sen gör, är att vi utvecklar kontinuerligt så att vi tar in nya förvaltare, nya modeller i vår värld och vi brukar se tre till sex nya modeller per år som kommer in i Lynx-programmet har till, två till fyra, skulle jag säga, kommer ur lynx Så det är en viss omsättning i, i modeller och vi tar bort modeller av, Det kan vara flera skäl till att ta bort en modell. Ett skäl kan givetvis vara att den inte verkar fungera. Men ett ännu vanligare skäl är att vi hittar nya sätt som påminner om den gamla modellen, men som är bättre, effektivare. Så att du har en ny modell som är ganska lik en gammal men bättre. Och då tar vi bort den gamla och, och eh, tar in den nya. Men eh, kan det hända att du har, nu förenklar vi det till förvaltarna, men en förvaltare har kommit fram med sin teori att vi ska gå kort oljan och så har någon annan kommit fram till att vi ska gå lång oljan mm. och så sitter du där och bara, hörni, vad händer? <laughs> ja, och det är i praktiken så det, så det sker. En modell vill gå lång, en vill, en vill gå kort. Det betyder att vi, vi tar en nettoposition däremellan. Och sen har ju varje modell... Nu går vi in på väldigt komplicerad materia, men varje modell uttrycker sitt risk i en order, ett antal lots som man vill köpa. Så att det finns en signalstyrka. Det är inte bara att jag tycker att olja är bra, jag vill köpa, utan hur mycket vill jag köpa. Det, det kommer också ut från varje modell eller förvaltare. Om man tar den. Men de, de recenseras ändå individuellt, så att om det är någon som ville gå lång olja men ni där borta mm. så kommer man fortfarande att säga att hade vi lyssnat så hade det funkat. Det är inte När den, vi utvärderar ja. den modellen, ja. då kommer vi titta på ja, allt det den modellen har gjort och velat göra. Så att det finns absolut en... Man kan, man kan se det på många sätt som att Lynx Dynamic består av massa olika fonder, fast det är inte fonder utan det är modeller som, har, som är optimerade eh, enheter men som sen byggs ihop till en portfölj. Så att det är en väldigt stor diversifiering av ansatser i Lynx. Jag tänker så här, förutom de, de, de sparande lyssnare som tagit sig hela vägen hit och de i din bransch. Mm. Förstår någon hur mycket jobb ni lägger ner på det här? Jag tror att många kan underskatta det. Och ett, ett, en förklaring till det är att trendföljeri är ett ganska välkänt fenomen. Och att följa trender det kan du göra på ganska enkla sätt. Du kan mäta på enskilda instrument en trend på olika sätt, men det är ganska förhållandevis lätt att göra. Och, och sen, ja, det betyder att du följer trenden. Så det finns strategier som bara gör det, som följer trender på enskilda instrument. Och det funkar okej. Okay. Du får en viss avkastning från det. Den är, eh, om man tittar på riskjusterad avkastning så är det inte speciellt attraktiv. Men under perioder där det är starka trender, till exempel 2022 08, det var ju länge sedan, men det var ju en väldigt stark trendande marknad, då fungerar sådana här enkla trendkoncept ganska bra. Eh, och det, be det behöver du inte lägga enorma resurser på att utveckla den typen av strategier. Men det som Lynx försöker göra är ju som är mycket högre riskjusterad avkastning och det är inte bara trendföljande modeller. Vi utvecklar makrobaserade koncept. Till exempel så skrapas webben på prisinformation som vi bygger CPI-korgar för att få en ledande indikation på hur inflationen utvecklas. Det är intressant för att kunna handla vissa centralbanksnära instrument, till exempel räntemarknadsinstrument och vissa råvaror. Så att det, det spänner mycket vidare än att följa trender i enskilda instrument. Men i grunden så är Lynx-fonden högt korrelerad till den här enkla strategin att följa trender. Därför att vi vill att den ska vara det. För att, att följa trender ger en väldigt bra karakteristik på avkastningen. I kriser så får en fantastisk performance från att följa trender. Men under icke-trendande marknader då behöver annat som stödjer upp. Du låter entusiastisk. Ja, det är jag. Men är det här verkligen så kul? Det är så otroligt roligt och spännande. Och Jag tycker att en vanlig missuppfattning är att det är akademiskt och tråkigt. Men i... Alltså Det låter ju som forskare... Sitter där, ska testa sin modell på liksom, lite gammal data och så ska de veta fram det. Så kommer du fram till att Men det här funkar inte, det här måste vi justera. Och sen så måste man sitta där och sen kanske kommer man in i den här liksom delen och ska den så det, det känns som att det är... Man måste verkligen uppskatta siffror. Ja, det, så är det ju. Man måste uppskatta siffror och man måste uppskatta en... Man måste ha en, en läggning för vetenskaplig ansats. Eh, man kommer inte tycka det är kul att jobba på Lynx om man vill skjuta från höften eller tar sina bets varje dag och uttrycka en åsikt kring vad marknaden... Men vill inte du någon gång, har inte du någon gång tröttnat på att så här, men nu vill jag köpa det här. Alltså nu tycker jag att det här är spännande. Jo, absolut, <laughs> ofta. Men någonstans så har jag bottnat in i att vi människor som fattar investeringsbeslut fattar väldigt ofta irrationella beslut. Vi präglas av just de känslor som du beskriver. Och känslor är inget bra investerings... Det är inte, det är inte bra att basera din investering på känslor. Så att vi försöker, hela vår affärsidé är att utnyttja människors feltänkande och känslor till vår fördel. För att vi har byggt det på vetenskapliga metoder medan de flesta människor agerar på känsla. Så när folk känner panik och säljer av för att börsen går ner och så vidare, då utnyttjar du det genom att ni inte har känslor och bara följer datan? Ja. ja, och det är ofta så att det är långt ifrån att vi har rätt vid varje, varje tid. Utan jag kan ibland verkligen må dåligt över att är det här verkligen rätt position att ta? Den position vi just nu har i marknaden. Och, men någonstans så måste man ju grunda sig i att över tid så fungerar de här modellerna. Och jag, om jag, ska börja gå in, eller någon på Lyng ska börja gå in och justera utifrån att just nu så verkar det inte funka. Då har vi, då har vi förstört hela grundidén. Alltså, är det här typ en hel i regel bortom allt? Liksom, oavsett hur korkat det ser ut? Du går inte in och manuellt pillar? Ja, egna, jag skulle själv. säga det. Och sen finns det vissa väldigt speciella situationer där vi ändå kan välja att till exempel dra ner risken lite När var det senast? Och det kan till exempel vara under ett coronakrisutbrott eller, eller vid ett val av där Trump stod emot Hillary Clinton till exempel. Vid sådana väldigt speciella tillfällen så har det hänt historiskt att vi drar ner risken lite grann men det är inga stora justeringar. Och, och Det är verkligen inte så att vi går emot våra modellers vilja utan mer, om något, så kan det vara så att vi kan känna att det som idag har... Den volatilitet som präglat marknaden är inte representativ för den framtida volatilitet som skulle kunna komma. Alltså, egentligen så tänker ni att den här modellen kan omöjligt vara anpassad för en sån specifik händelse som det här valet? Eller? Så är det. För, för det ska man ju veta att det som vi gör är att vi anpassar vårt risktagande till volatiliteten i marknaden. Och volatiliteten är ett historiskt mått. Och det funkar ju väldigt bra. Men vid vissa tillfällen så kan ju den framtida volatiliteten var en helt annan, väsentligt annorlunda än den historiska volatiliteten. Och det är vid sådana tillfällen som det har hänt historiskt att vi har valt att dra ner risktagandet lite grann. Men återigen, det här är ingenting som jag skulle vilja måla upp som någonting som händer ofta utan i grundregeln är att vi tror på våra modeller. De är framtagna med rigorösa metoder. De ska vi följa. Går det att tolka dig som att du inte alls tror på aktiv förvaltning, utan om det är någonting så skulle du köpa index själv? Jag tror ju absolut att det finns aktivt förvaltade fonder som kan vara jättebra. Och jag tror att på lång sikt, om man har en längre horisont, så kan stockpicking eller att ha en aktiv förvaltning av traditionell karaktär där människor sitter och analyserar och det tror jag verkligen kan fungera jättebra. På kort sikt, att handla marknaden på kort horisont med bara en mänsklig analysansats, tror jag är otroligt svårt idag. och Min övertygelse är att systematisk förvaltning, kvantförvaltning, har ett jätteövertag för kortsiktig handel. Och varför då? Jo, därför att det är globala marknader idag. De är jättemånga. Du kan uttrycka din risk på väldigt många marknader. Och, och att ta risk på färre marknader, varför vill du göra det när du kan diversifiera på många marknader? Men att handla väldigt många marknader det är jättesvårt att analysera som, som människa. Och med all data som präglar alla de här stora marknaderna, du får inte ihop det eh, som människa. Men att ta in all den här datan och att handla väldigt många börser till exempel på många olika horisonter med olika metoder. Allt det där går att göra med systematik och kvantförvaltning men det går inte att göra som människa. Men jag, som svar på frågan, jag investerar mycket i indexfonder som komplement till Lynx. Investerar du någonting aktivt i fonder? Jag har några, eh, absolut. Men det är mycket mer index? Än. Ja, mycket mer index. Jag tycker tolka jag tolkar jag det... Jag får ju tolka hur jag, jag talar som att du faktiskt inte tror så mycket på aktieförvaltning eh, jämfört med indexfonder. Ja, Över tid tror jag att indexfonder är väldigt bra alternativ för att få exponering till, till aktiemarknadsrisk. Ja, det tror jag. Får man fråga, har du egna aktier också? Nej. Inte? Nej. Inte ens en Investor? Det är ju nästan som en fond. Jag är väldigt intresserad av det, men mitt jobb är att eh, leda Lynx. Men det här är utanför ja. ditt jobb? Ja, men vi... Jag vill att mitt fokus ska vara på att leda Lynx så bra som möjligt och med mina privata investeringar så ska det vara långsiktigt och brett, diversifierat. Mitt fokus är på Lynx. Och då tar vi dig. Hur gammal är du? 46. 46. Snart. Du har en portfölj. Ja. Du har indexfonder. Ja. Lite, lite aktivt fonder och så har du Lynx. Mm. Hur stor andel är lynx och Ta det som en enhet, du har kanske flera av dem. Ja. Så ta det som en enhet. Ja, men vi, om man, egentligen skulle jag vilja ta bort mig från mig själv och, och prata i bredare ordalag. Ja. Vad är en optimala? Är okej okay att slippa prata om sin egen portfölj? Ja, visst, ja. Vi, det är nämligen så att vi har, vi har vi som är partners på Lynx vi investerar väldigt mycket i våra egna fonder och det kanske inte är fullt representativt för vad andra ska göra. Det var därför jag ville ta ja, frågan på det ja. sättet. Så att jag har väldigt mycket Lynx. Men säg att du är privat och jobbar ja, inte på Lynx. Jag jobbar inte då? på Lynx. Jag, jag är en privatperson eller en institution. Eh, och då kan man tänka sig att om man skulle göra en matematisk optimering av vad den optimala vikten skulle vara till, inte kanske till Lynx, som, men till vår strategi. Eh, då skulle komma fram till, sannolikt, en väldigt hög andel. 40 procent, 30–40 procent. Det är mycket högre än någon. Jag ser inte någon som har en sån hög andel. Utan De, de som har mest exponering till våra typer av strategier med en portfölj, de, de kanske kommer upp mot 20 procent och det är väldigt sällsynt. Så att De flesta har väl kanske någonstans mellan 5 och 10 skulle jag säga, till den här typen av strategi. Så det skulle vara kanske någon... Eh, och, och, och Samtidigt ska man ju då ju säga att gör väldigt lite, bara någon procent, ah, det spelar det inte så stor roll. För Det får ingen riktig impact på en portfölj. Utan det måste göra det med, med en viss andel ändå. Och om det är 5 eller 10 beror lite på vem du är och vilket mål du har. Och, och tolerans. För Men här, här är det jag liksom, lite grann har svårt för. Om man köper in sig på det som ni gör. Mm. Systematik, inga känslor och så vidare. Och så går du och säger att det finns en matematisk... matematisk mm. Då kanske man behöver ha runt 40 mm. Varför ska man inte ha det runt 40 då? Alltså om, om man nu har köpt... Vi ska inte ha känslor, matematiken säger Nej, men säger det var det ju helt rätt. Du, du borde ju ha 40 eh, Kanske inte 40 i lynx, då skulle jag säga. För att... Du, jag tror i grunden... I grunden är min övertygelse och Lyngs övertygelse det är väldigt mycket baserat på diversifiering. Och därför så vill du inte ha en förvaltare med 40 av din vikt. Och, och därför så vill du inte ha 10 aktier som präglar hela din portfölj. Utan du vill diversifiera din risk. Så att med några förvaltare så kanske du skulle kunna ha 40 av din portfölj i CTAs. Eh, men varför vill du inte ha det? Jo, det, det kan ju vara för att du... Eh, i många institutioner har regler eh, som till exempel kan vara att vi kan inte betala avgifter över en viss nivå. Vår typ av förvaltning, ska jag säga, det här är ju en dyr typ av förvaltning. Vi lägger ner enorma belopp, vi har över 300 miljoner kronor i årliga kostnader för att driva vår förvaltning. Det här går inte att jämföra med att köpa en fond där du har några personer som sitter och uttrycker en risktagande. Det är ett maskineri. Det är enorma kostnader för att köpa data, för system och för att forska fram det vi gör. Eh, så att det här är en dyr förvaltning. Vi tar performance-arvoden som en andel av vinst eh, över high watermarks och över... Men ni kör eh, alltid high watermarks? Vi kör alltid high watermarks och vi tar bara på, på liksom en ny avkastning. Över, så att när vi är i en drawdown, som vi är just nu då, då har vi inga här Vad, för Nu kanske det blir lite säkert, men jag tänker ändå köra på det. Vad kör ni för referensindex när ni, ska, när ni säger att ni är avkastat mot index? Vilket index jämför ni med? <kör> Nej, men vi, vi har inget index. Vi har korträntor som hurdle rate. Men när vi utvärderar vår förvaltning och när många institutioner utvärderar vår förvaltning så finns det index som består av olika CTA-förvaltare. Det kanske mest välkända indexet är Societet Generals CTA Trend Index. Det består av de tio största trendförvaltarna i världen. Där är vi en. Så vi tillhör ett av världens största förvaltare i vårt område. Men det indexet har vi en hög korrelation till och alla förvaltare som är i det indexet har en hög korrelation till varandra. Och vi har en attraktiv avkastning relativt till indexet över lång tid. Mm, Okej. Okay. Skulle, skulle du kunna till och med säga att om man nu ska ha 40 i CTA ska man inte ha någon exponering mot den där indexet som har de tio största? eller vad du nu sa? Jo, Indexet går inte att köpa, Nej. utan det här är förvaltare som är konstituenter i ett index som societetsgeneralen har konstruerat. Så att Det du kan göra är att köpa flera förvaltare ja. som, som är ja, beståndsdelarna i det indexet. Det kan det göra. Men, men återigen, på Norden går det inte att göra. Och, och det är faktiskt en, en ganska intressant aspekt att för privatpersoner så är utbudet, av, utbudet för att skapa diversifierad portfölj väldigt lågt. Det tycker jag på riktigt. För att det som man som privatperson får möjlighet att investera i är ofta väldigt lika typer av investeringar. De präglas av samma typer av risk. Och vår strategi har en helt annan risk. Eh, det är andra faktorer som styr vår avkastning än aktiefonderna, obligationsfonderna, eh, ETFer på råvaror. What have you? Eh, så att en större diversifierad produktflora skulle, tror jag, vara väldigt bra för privatpersoner att också få tillgång till. För det har institutionen tillgång till. Det låter som att jag ska ta med en wishlist till ja. våra som tar in fonder. Ja. ja det ska absolut. Ja, nu har det ju äh, Lynx Dynamics att det är en väldigt ja. äh, bra fond i fondutbudet. Vår nya Sverigechef, äh, Gabriel Hagman, det är hon som tidigare jobbade på fondsidan. Mm. Så att äh, hon är nog inte främmande för äh, mm. nya fonder. Så det är bara att komma med förslag. Ja. Äh, så kikar vi på det. Men Martin, det här var ju allt vi hann med i den här sparpodden. Vi har ju kört en uh, rejäl genomgång om hedgefonder och det blev tekniskt. Men jag tycker ändå ja. vi gjorde ett pedagogiskt försök att förklara så att alla kan hänga med. Jag hoppas det. Tack och, så mycket. Tack så mycket. Sparpodden är tillbaka nästa onsdag. Det får ni inte missa. På återseende och tack Martin. Tack snälla.